Uppgift 22. År 1960 fanns det i Östersjön uppskattningsvis 20 000 gråsälar. Förlåt. Och 1980 är det bara 2 000 kvar. Vilken var det genomsnittligt? Okej. Då är det, pratar vi om procentuella minskningen, då pratar vi om exponentiell funktion. Vi har två punkter som vi kan använda. Alltså 1960 kan vi benämna som 0. Och har vi 2000 eller 20 000. Och den andra, det 20 år senare, så har vi 2000 kvar. Okej, då kan vi använda först då den här. Så har vi 20 000. Är lika med C. Alltså ursprungsvärde är C. Varför det? Därför att A upphöjt till 0 är 1. Alltså jag kan skriva kanske A upphöjt till 0. Den här blir 1. Så har vi bara C kvar. Vi kan använda värde på C redan. Och använda den här punkten. Så har vi 2000 kvar. Lika med 20 000 från början. Multiplicerar med A upphöjt till 20. Dividerar vi båda led med 20 000. Så den här blir 1. Och den här. Och då den här. Så 2 av 20 är lika med A upphöjt till 20. För enklar vi båda led med 2. Nej, båda. Det är täljaren och nämnaren med 2. Så blir det en tiondel A upphöjt till 20. Så 0,1 är A upphöjt till 20. Upphöjt till en tjugondedelar. En tjugondedelar båda led. Så den här blir 1. Vill ni göra det med roten ur? Det är också okej. Okay. Och min minneräknare säger så här. 0,1 upphöjt till en tjugondedelar. Så har vi 0,89. Alltså A är 0,891. Kan vi använda. Det vill säga minskningen är 1 minus 0,891. Så har vi 0,000 där då. Alltså 1,000. Så det är 0,891. Så har vi 9 först. Och sen har vi 0. Sen har vi 1. Eller 10,9%. Ungefär 11%. Ska vi titta på andra uppgiften då. Så är det så här. 1980 har sälstammen återhämtat sig. Och 2002, cirka 12 000 gråsälar redan. Och det skulle vara 6,5. Så har vi A, som är 1,065. C, vi kan använda den som de har nämnt där. 2002, som är 12 000. Då har vi I är lika med 12 000. Multiplicerar med A som 1,065 upphöjt till X. Och vill vi ha det nya värdet så blir det 20 000 igen då. 12 000 lika med 1,065 upphöjt till X. Dividerar vi båda led med 12 000. Så den här blir 1 och sen vi har 20 tolftedelar. Det är lika med 1,065 upphöjt till x. 20 tolftedelar är det. Kan använda 2 så har vi 10. Nej, 4 kanske kan vi använda.
Så har vi 5. 4 kan vi använda. 4. Då har vi 4 där också. Så har vi 5. Tredjedelar. Det är lika med 1,065 upphöjt till x. X exponent, så sättet att läsa den är att använda exponentiell. Det här är exponentiell och vi kan använda logaritmen. Så har vi log av 5 tredjedelar är lika med log av 1,065 upphöjt till x. X går ner enligt en av lagarna, så har vi log av 5 tredjedelar är lika med x log av 1,065. Båda led med log av 1,065, log av 1,065. Då har vi, den här är 1, så har vi x nu då. Och se till att ni har parentes. Så att för att skriva den så har ni parentes log 5. Med parentes igen, 5 dividerat med 3. Sen parentes dividerat med log. Den under det behöver ni inte, 1,065. Så fick jag 8 år. Så 0,1 som är än 8 år. Så har vi 2002. X fick jag större än 8 år. Alltså 8,11111. Så har jag 2002. Plus 8. Det är 2010. Men jag fick mer än 8 år då. Så mitt svar ska vara 2011. Alltså, jag kan inte använda 8. Det måste vara mer än 8 kan jag använda. Så det hamnar jag i 2011.